Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Ja, som uddamålsförlust här hemma mot Växjö avslutar veckan. Dina tankar så här direkt efter matchen? En ganska bra match tycker jag. Vi spelar bra i första perioden. Sen tar de väl över så som de brukar lite i andra perioden och trycker på oss. Men sen tycker jag vi är bra push i tredje perioden och nära att kvittera. Men det räckte inte hela vägen. Vad är det vi gör bra i första perioden förutom att vi tar ledning såklart? Nej, men jag tycker vi kom upp med ett bra tempo. De vill ju sakta ner tempot ganska mycket och tycker vi kom ut med bra tempo och bra passningsspel och får fast dem mycket i anfallszon. Så det var en bra period. I andra perioden så vänder Växjö snabbt, tar ledning med 2-1. Många pratar om att de är svåra att möta när de just får ledningen. Berättar de här och hur de är att möta då? Jo, men det är klart, de spelar med ett lite lägre tempo och försöker dra med oss i det också. Sen är de ju farliga när de får långa anfall och har bra spelare som kan gå in och avgöra. Så det är ett svårt lag att möta, men ja, tycker jag ändå en bra insats i dem. Du var inne på det, vi gör en bra push i slutet där, ytterst nära flera gånger om och kvitterar matchen. Hur ser du på våran avslutning? Nej, men det är bra att ha med sig inför det som kommer här. Jag tycker vi har ett ganska bra självförtroende när vi går in där och försöker kvittera matchen, så bra att ha med sig. Veckan är stort, alltså, med 3 matcher, 2 vinster. Hur skulle du summera den? Lite blandade prestationer tycker jag. Vinner borta mot Timrå, kanske inte någon jättebra match. Sen tycker vi en godkänd match mot Luleå, men ingen jättebra. Men vi vinner där också, sen lite bättre idag och förlust. Så det är lite blandat med prestationer, men en helt okej poängvecka, om man säger så. Tack för idag, Samme, och vi tar nya tag nästa vecka. Tack.